Vill du vara framme? Hej! Vill du vara framme? Hur många hundar? Bra. Och där? Den där. Det är Edgars bror. Det är Edgars bror. Vi ses på tävlingen. Hej då! Vi börjar med nummer 1 här. Och nummer 2 där. Och nummer 3 här. Och nu medan ni går in och ställer så ska jag säga en sak som jag glömde säga. Nämligen att de som vill låna ett utställningskoppel till sin hund. Det är ett lite tunnare, smidigt koppel som man ofta har på utställning. Så har vi sådana att låna ut. Nina visar här. Så ser de ut. Och kanske speciellt för oss, det är lite lättare att se hur hunden ser ut. Själva gången är att först så kommer domaren då att gå ett varv runt, visa rörelserna på hunden. Och då är det ju jättebra om hunden kan gå i trav. Kan den inte det så prövar vi igen och igen. Sen kan den. Ja. Sen är det bedömning på hunden på bordet, en och en. Och sedan vill också domaren se hela klassen tillsammans igen. Och sen ser jag 1, 2, 3. De jagar varandra. Jag ställer den här. Ja. Vi tar en paus. De är lite gamla. Också bra. Så lägger domaren ska se hunden. Ja, så får vi se. Ja. Vad kallas han? Edgar. Edgar? Ja. Det är bra. Vi tar kritiken efter att alla frågorna är klara. Alltså? Ja, du kan fylla i nästa knorr och sånt. Ja, och sen så behöver vi inte läsa lapparna medan det blir
Onödig konkurrens. Vem vinner? Edgars bror. Sergej. Eller den hon. Eller den. Jag kommer bak in. Nu tar vi paus. Kommer snart tillbaka. Funny moment. Min pojk sket på golvet. Ettan. Jag vet inte falken. Så, då är vi hemma igen. Det blir en tredje placering. Men så är det väl bara 3 som ställde upp också. Där har vi den. Tredje plats. Jag står där nere någonstans, där har fingrarna. Där, tredje plats. Men det skiter vi i. Ja. Det struntar vi blankt i om vi kommer på tredje plats eller inte. Bara vi får busa och leka. Så. Du käkar upp alla papperna.